Jag heter Daniel, jag är 23 år gammal, jag bor i Göteborg. Jag älskar att träna. Träna är min passion. Sen för att komma ner i varv så gillar jag att spela gitarr och sjunga lite. Det bästa med mig är väl att jag är snäll, charmig och målmedveten. Jag är sugen på kärlek för jag vill fan hitta den där brinnande känslan igen alltså. Inte en gnista, det ska vara en jävla blåslampa här inne alltså. Det saknar jag. Det jag kollat på mest är väl Sabrina, för hon verkar bara vara... Det är fan krut igen alltså, det är, och det är roligt att se. Jag är så jävla taggad på att vara med i Love Island, va?